Välkommen till Sveriges mesta jänkargård, Segåsgård i Pålsboda i Närke. Här regerar farmaren Per Hammer. Hans stordragare, det är Case IH STX 325 Steiger. Det är en liten midjestyrd traktor. Ja, kanske inte så liten ändå. Vad säger du om 370 hästar? Men till skillnad på de stora, tunga 600 hästars Steiger-traktorerna så är det här ändå en liten smidig traktor. Traktorn, den är tillverkad 2005 i präriestaden Fargo, North Dakota i USA. Efter att Steigern har gjort ett perfekt jordbearbetningsjobb så är det dags för Per Hammer att kasta sig på såtraktorn som är en Case IH MX 200 Magnum. Efter ett bra och ett snabbt vårbruk och en underbar säsong så är det dags för skörd på jänkargården i Pålsboda i Närke. Och vad passar bäst för en farmare som Per Hammer? Jo, naturligtvis en prärietröska från Case IH. Och här har vi en Axial Flow 8230. Den har 35 fots skärbord och det här, det är ju en rotortröska. Motorn som mullrar så skönt, det är en 12,9 liters FPT-diesel med turbo och intercooler. Och den kan pressa ur sig 510 hästar när det behövs. Spannmålstanken på den här tröskan, det är ett kapitel för sig. Den rymmer nämligen 12,3 kubikmeter spannmål. Det är ju nästan en hel spannmålsvagn. Men då går det ju också undan. Kolla skörden.